God morgon och glad midsommar för mig, inte när det här kommer ut, för jag har ingen aning om när det här kommer ut. Precis gjort i ordning oss och ska gå nu för att det är lite svårt att transportera sig idag. Det finns inte så jättemånga alternativ, så att vi måste hinna med ett tåg som går om en halvtimme och vi måste köpa mat först och ta med oss till Saltis, där vi sen kommer få skjuts av en båt. Eller Vera kommer upp hemsa oss, för vi ska fira midsommar på Veras land, om jag inte har sagt det redan. Och det kommer bli så kul. Alltså alla ni som bor i Sverige, och visst typ alla, vet att det är så otroligt bra väder och att midsommar aldrig har varit så här bra väder. Och det är ju Pauls första midsommar och min första midsommar på 4 år, så att jag kunde inte vara gladare för det här vädret. Så att det ska bli skitkul. Vi ska ut till hennes ö. Vi är typ 10-15 pers. Jag vet inte riktigt vad planen är för dagen, förutom att leka lekar och äta mat och dricka snaps. Men det kommer bli jättekul. Så att den här videon är i samarbete med Anna Luisa. Det var ett tag sedan jag gjorde samarbete med dem, men ni känner ju till dem by now. Så att jag har klickat hem väldigt midsommarpassande smycken. De här örhängena som är så fina med små blommor, och det här matchande halsbandet med blomma. Det här är också från Anna Luisa, och den här lilla och den där lilla. Så att jag känner mig jättemidsommargullig. Och jag har på mig den här klänningen som tyvärr inte är struken, men det får vara så. Nu måste vi gå. Håll i bra. Det är lite dåligt för den telefonen som ligger där. Nu är det fördrig, välkommen. We turned 25 and sad. Gud vad fint det blir. Talent. Vad fin Vera är. Thank you. Fun fact, den här klänningen delar vi. Du har haft den en gång, jag har haft den. Det här är andra gången jag har. Ja, perfekt ju. Jag tycker om den. Ja, den är jättefin. Vi köpte den typ 2003. 17? 2003. Hej vloggen. Jag vet inte vad vi gör nu, vi äter sill. Titta vad trevligt vi har det här. Jag kommer att hålla mig borta från bara. Jag ska säga hitom och lite till höger rakt fram. Här, ja. Där det ligger. Det är ni, det är han! Det är vloggen, Siri. Vera, du brukar vara the responsible one. Är det så ni sådde baton? Kom igen. Nej. Jo, du är jätte, du får fina hår. Jättefina hår. Blir äggröra. Här är en livsnyttare. Det här är typ en öl slash cider med öl slash cider slushy på toppen. Så gott. Mm. Vill du ha lite gurka? Och jag ska typ ha varsitt, va? Inget alls. Gud, nu har jag ju inte sagt ett ord sedan jag filmade på innan midsommar. Men vi är i alla fall tillbaka i Stockholm nu. Vi var en natt hos Vera på hennes landställe. Det var typ den trevligaste midsommaren jag någonsin har haft. Så att det var så kul, och Paul tyckte det var jättekul också och kom väldigt bra överens med alla som var där. Nu så ska vi gå och äta frukost någonstans, och sen ska vi möta upp. Sen ska vi möta upp. Paul har hittat Apparently Kid 7 år för sent, men tycker det är det mest fantastiska som uppfunnits. Och sen ska vi äta lunch med min bror och hans barn och fru. Så att det är dagens planer. Sen så skulle jag gärna vilja gå till Gröna Lund ikväll. Jag har inte varit på Gröna Lund på skit länge, och jag vet att Paul gillar liksom amusement parks. Så att vi kanske gör det om vi har orken för det. Men vi är typ fortfarande lite döende från midsommar. Anyway. Åh, beautiful Karlaplan. Jag uppskattar Stockholm så mycket mer nu när jag inte bor här. Det är fan asfint här. Paul är kär. Så
så kul. Nu ska vi till Alalo och käka frukost innan vi åker till tågstationen. Och vi ger oss till Skåne. De här jobbiga personerna som käkar hamburgare på tåget. Sorry. Vilket välkomnande. Här ska vi bo. Romantiskt. Vi kan nog flytta ihop dem här, men ändå. God morgon, god morgon. Okej, nu tänkte jag göra en liten uppdatering. Hur det ligger till. Vi är i Torekov. Vi kom fram igår. Det tog hela dagen att resa. Och dessutom så var tåget lite försenat. Och då så bestämde de sig för att stanna på Båsta tågstation i cirka 5 sekunder. Så att det var ingen som hann av. Vi stod liksom bakom folk som försökte ta fram sina bagage. Och då hade dörrarna stängts. Och så åkte vi vidare. Så att mamma var snäll nog och kom och hämtade oss på tågstationen efter. Men så det la till liksom typ en timme i vår resa som redan var 6 timmar lång. Så att vi kom fram vid 7:30 typ och bara åt middag med mamma. Vi tog en dopp först innan och sen gick vi och la oss, vi var så trötta efter att ha rest. Och nu idag har vi jobbat lite båda två på morgonen och solen har kommit fram. Det spöregnade och åskade igår och hela natten. Men nu är solen tillbaks så att vi tänkte sola och bada lite här och sen kanske åka, ta bilen ner till Båsta och äta lunch någonstans efteråt. Klockan är typ 12 nu. Nu får se. Jag tänkte, det här ser så jävla trevligt ut. Alltså det ser... Jag vill bara hoppa i direkt. Så att jag tänkte kanske göra det. Jag återkommer senare. Här är vi någon som älskar smörgåsar. Jag ska också läsa en bok om Torekov i Torekov. Den, det är typ en mördarhistoria så det kanske blir lite obehagligt men... Jag känner... Det känns väl lägligt ändå. Nu ska vi spela tennis. Men jag sa. Tennis! Woho! Nu har vi tagit en dusch och ska cykla ner till byn och käka middag. Vi vann tennisen, by the way. Hade man inte kunnat tro. Jag älskar Torekov. Oh shit. Good morning. En till dag med strålande sol. Helt crazy. Nu ska vi gå och gå in i stora huset och äta frukost. Kanske i solen. Och sen ska vi spela golf med mina föräldrar. Vi ska spela 18-årsgolf. Och det har jag och Paul inte gjort sedan förra året när vi spelade 18-årsgolf med dem. Så vi är så här bra. Men det ska bli kul. Vi ska käka lunch på golfklubben och det är så gott där. Så det ska bli jättemysigt. Alltså jag bränner min hårbotten varje sommar för att jag har mittbena och blont hår och är väldigt blek i hårbotten obviously. Men så jag måste liksom gå runt och byta min bena så här hela tiden. Jag vet inte om det finns någon lösning. Jag vill inte så solkräm i håret, det känns ju inte superfräscht. Är det någon som har samma problem och vet vad man kan göra då? Ska vi öva lite här? At what time did you arrive yesterday? Nu har vi kommit tillbaks från 18 håls golf och jag är helt döende. Jag är helt slut. Alltså vi har gått i 4,5 timme och slagit på bollar. Men det gick helt okej. Jag och Paul var ganska bra faktiskt, men jag tror inte vi fick så mycket poäng, men vi är nöjda med vår insats ändå. Nu ska vi ta ett litet dopp i poolen och sen ska vi ha en drink här. Så trevligt. Det här är det bästa att komma hem till. Oj, så trevligt. Lite förrätt.
Oj vad trevligt. Här har vi lite snacksstation. Ska dricka lite kava. Beautiful. Här är vi Paul. Jag älskar bränd mat. Gjorde min pappa också. Se hur det gick med honom. De är ju hårda med det. Beautiful. Då får man ta en liten bild. Nu har vi kommit hem och ska spela tennis igen. Fast bara vi två. Det är väldigt svårt att köra dubbel. Jag tycker inte om det. Så nu ska vi köra bara vi. Fortfarande fint väder. Det ser ut som att det ska regna i natt kanske. Men det skiter vi. Och imorgon åker vi till Köpenhamn. Och vi fick precis en bokningsbekräftelse på en restaurang som vi stod i på väntlistan till för imorgon kväll i Köpenhamn, som tydligen ska vara så här jättebra. Det är tydligen en av kockarna från Noma som är världens bästa restaurang. Bokstavligen liksom har vunnit världens bästa restaurang flera år i rad. Deras kock har liksom en annan restaurang. Så vi ska gå till imorgon, så nu ska vi asnice, jättetaggad. Alltså det här är verkligen en träningsretreat för oss. I'm learning about Alumi. Kom igen till den golv. Gud, jag är helt dehydrated sen typ en vecka tillbaka. Så nu dricker jag lite Resorb innan middagen. Också ifrågasätt inte min mammas inredningsval. Jag står inte bakom det. Bara så jag vet. Pappa versus igelkott. God morgon hörni, jag har precis vaknat som man kanske ser på mina ögon. Och idag ska vi åka till Köpenhamn som sagt. Men det är så fucking trevligt väder så vi vill bara chilla vid poolen. Vilket är inte bra för att vi måste ju åka. Men vi har inte köpt våra tågbiljetter än så att jag har inte riktigt bestämt vilken tid vi ska åka till Köpenhamn. Pappa ska skjutsa oss till tågstationen och vi måste väl ta lite hänsyn till vad han vill. Men jag tror att vi ändå ska stanna här till typ efter lunch eller något och så åker vi i eftermiddag. För att enligt väderrapporten ska det vara lite dåligare väder i kväll och eftermiddag. Men samtidigt har jag sagt att det skulle regna hela veckan och det har vi inte gjort. Så att vi får se. Men vi måste ju ta oss till Köpenhamn någon gång. Och det tar ju typ 2,5 timme. Och sen ska vi gå på den här restaurangen ikväll så det ska bli skitkul. Jag är så taggad. Men nu ska jag, jag precis gjort mig en kaffe och ska lägga mig och sola och läsa lite. Och njuta av de här sista riktiga semestertimmarna. Mer semester än så här kan det liksom inte bli. Nu är vi i Köpenhamn och är svinhungriga. Vårt tåg, eller vår buss, kom aldrig från Båstad. Vi fick vänta en timme i strålande sol, det var hemskt. Men nu är vi framme. Jag köpte hamburgare på ett ställe precis bredvid vårt hotell. Och ska checka in nu, typ chilla, ta en dusch och sen ska vi gå och käka middag på det här jättefina stället. Så att, men vi var superhungriga så vi var tvungna att ta en stöd hamburgare innan middagen. Jag vet inte varför det är... Varför vi kollar på tysk Nickelodeon, men... Så, nu har vi gjort det oss i ordning och ska dra. Jag är inte så nöjd med min outfit tyvärr. Vi dricker bubbel i en plastkopp, för det var det enda jag hittade här i hotellet. Det är 8:30, vi har reservation klockan 9 och vi ska gå dit. Det ska ta en halv timme. Jag är dock lite orolig att det regnar. Jag har inte kollat det än och vi har gardinerna nerrullade. Så vi får se. Vädret är inte tipptopp. God morgon hörni, här är vår fantastiska utsikt från hotellet och vi har utsikt över Tour de France
cykeltävlingen som börjar här av någon anledning. För att vi bor precis på torget. Hur sjukt. Hej då. Nu ska vi gå till samma café som vi gick till förra sommaren. Prolog. Mys. Glypoteket. Trevligaste museumet i Köpenhamn. Tips, tips. Hallå, bästa grejen någonsin är ju att såna här gamla byxor har blivit trendiga igen. För att de är så bra. Varför gick de ur stil? Nu kan jag ha shorts på mig. Jag la bara ner byxorna här. Fantastiskt. Nu ska vi gå och äta på samma matmarknad som vi var på förra året. Som är så nice. Nu har vi kommit hem, tagit det lite lugnt, fixat i ordning oss och nu ska vi ner och ta en drink på en vinbar som heter Pompette. Och vi var där förra året också, den är supertrevlig. Och det var en tjej som skrev till mig på Instagram att vi skulle gå dit. Men vi hade redan planerat att gå dit, så det betyder att den är bra. Och vi ska faktiskt möta upp Julia som är en kompis från Paris. Eller vi kände varandra innan Paris, men hon bodde i Paris ett tag och nu bor hon i Köpenhamn. Så vi ska mötas upp där. Jag har för första gången provat en blå eyeliner. Därav passande färg på duschen i bakgrunden. Jag tyckte det blev väldigt coolt faktiskt. Jag som inte sminkar mig så mycket längre. När jag väl vill göra det så kan jag göra någonting lite tokigt. Så att jag kan länka den här i beskrivningen. Kommer inte ihåg var den är ifrån. Men den var skitbra i alla fall. I love it. Och den finns i flera färger. Så. Det tror vi. Det här är min outfit by the way. God morgon. Nu är vi på en promenad. Kolla hur det är. Det är vår sista dag idag, det är söndag. Vårt flyg går klockan 9 ikväll, vilket suger för vi kommer komma hem vid midnatt typ, om allt går bra. Det är inte säkert. Men nu har vi gått på en lång promenad och vi ska gå till ett café som heter Lil Bakery. Som ska vara väldigt poppis, men det ligger väldigt långt bort. Så att vi har gått i typ en halv timme nu. Så vi ska väl äta någon liten lätt lunch där typ. Och sen fortsätta promenera runt. Så vi ser vad vi gör i eftermiddag och så vill vi ändå vara på flygplatsen ganska tidigt tror jag, för det är ju kaos at the moment. Så att det är dagens planer. Och snart är vår semester slut. Nu ska vi kolla Formel 1 här. Kolla vad harmoniskt. Sådär, nu är vi tillbaka i Paris. Vi kom hem typ 1:30 igår för att det var förseningar med vårt flyg. Men som tur var kom vi med det. Alltså när vi såg kön till att checka in bagage trodde vi aldrig skulle klara det. Men som tur var så ropade de ut liksom flyg till Paris och så fick man gå före alla i kön. Tack gode gud. Men sen var det försenat ändå så att vi hade ju typ hunnit. Men nu är vi tillbaka. Nu ska jag jobba hela juli. Hela juli och augusti och sen åker vi till Italien i september. Men jag kanske åker på någon weekend med Vera och min kompis Emily. Vi har inte bokat något än, men vi får se om vi gör någonting. För det är fruktansvärt att vara kvar i Paris hela sommaren, då kommer jag dö. Men ja, jag hoppas ni gillar den här videon. Jag får se när den här kommer upp, jag har ju min nya dator nu. Vill ni se? Den är så fin. Jag har inte ens öppnat den än, för jag fick den ju på min semester. So beautiful.
Så att jag ska försöka lyckas installera Final Cut Pro på den utan att behöva köpa det igen. Så då måste jag ju göra någonting till min gamla dator. Så vi ser hur det går. Men sen kommer jag nog försöka starta igång en ny vlogg igen direkt. För att imorgon ska jag gå på Harry Styles konsert. För att min kompis Violaine blev inbjuden. För att hon är influencer och hon bjöd med mig. Så jag är skittaggad. Då tänkte jag att ni kan få följa med. Så att vi ses i nästa vlogg. Kom ihåg att prenumerera på min kanal. Kom ihåg att följa mig på Instagram och TikTok. Och så hörs vi. Puss!